4205 eh, eller 4204 i matte 2C. maxtemperatur under en sommarvecka var i Celsius då, eh, grader i Celsius. Bestäm typvärde, median och medelvärde. Okay. Ska vi ta först A nu då. Eh, typvärde, kan vi vänta, eller kan vi börja direkt. Typvärde, den som mest. 24, 28, så det finns 3, 24. Så det måste vara 24 grader Celsius. Okej, okay. och då har vi median. Då måste vi göra ordning på den här först. Så har vi 24, 24, 24, 24. Sen har vi 25, 1, 2, 3, 25 och sen har vi 27 och 28. Ska vi räkna först, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, och det är bara 6. 24, 24, 24, 25, åh oh, det finns 30. Okej. Okay. Och då är vi 8, 8 dividerat med 2. Nej. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Så har vi åtta, äh, sju adderar med ett. Så vi gör. Om det är udda adderar vi ett. Så ska vi dividera med två, så har vi fyra. Fjärde platsen, så har vi en, två, tre. Fjärde platsen ska vi ha. Då har vi 25 grader Celsius. Medelvärde då medeltemperatur Temperaturen är lika med om vi adderar allting det här, då vi adderar med 7. Så vad fick jag? Eh, jag kan ta den enklaste, 24, adderar med 24, adderar med 24, adderar med 25, adderar med 27, adderar med 28, adderar med 30. Och fick jag 182 då. Så skriver jag 182 dividerar med 7 hade vi. Dividerar med 7 så hade jag 26 grader Celsius. Och då pratar vi om lägesmått så det måste vara per dag den här. Oj, plötsligt. Jag. Per dag. Per dag. Per din inte dag. Förlåt, det var inte meningen. Tin ska biti. Tin. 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 Ok, in če pogledamo B, kako se težko módenje v A spremeni, če bi temperaturo 30 proti 37, tako bi odtrgali tender 30. Så vi tar 37. Så vi hade 182 innan, så typvärdet är, eh, typvärde är fortfarande 24. Så det ändras inte, median ändras inte. Men medeltemperaturen ändras med temperatur. Den ändras, den har blivit 189 istället därför att vi hade adderat 7 grader där. Dividerat med 7 så får vi 189 dividerat med 7. Så får vi istället 27. Per 27 grader per din. Det är den som, som är inte är så bra med medelvärde. Den, den blir lätt påverkas av extrem Eh, värde. Som ni såg, uh, typvärde värde som vi har sagt då, typvärde och median, den ändrade inte, men medeltemperaturen, medelvärde har ändrat.